Jag heter Suldan Hassan och jag är löpare. It's the biggest wave of refugees in modern history. Perhaps no nation on earth is more committed to accepting foreign migrants and refugees than Sweden. In Sweden, there's a strong challenge from the right. Det var svårt att leva. Man kände bara Sverige har hjälpt oss att överleva. Jag har alltid som tyckt att tänkor som ändå kunde inspirera några. Jag är född i Somalia. I början var vi faktiskt nomader. Så att ja, vi var ganska faktiskt, vi höll upp varandra. Det är sen även kom kriget och allt det där också, men... Ja, jag kommer ihåg när vi bodde i Somalia. Och vi haft många problem. Ja, det på grund av fattigdom och vi det var väldigt krig alltså. Det var krig mellan Al-Shabaab som var Al-Qaida som de brukar vara gör själv bomb alltså. Så min farsa då på något sätt, jag vet inte hur, jag kom till Sverige då och tog hit oss efteråt. Ja, hon är faktiskt speciell, min läster. Hon är bara två när vi kom till Sverige och hon är ju otroligt smart. Alltså hon är jättesmart och det känns som att hon kan ju nästan allt. Och att om hon hade växt upp i Somalia hade hon kanske aldrig haft samma möjligheter. Kommer du ihåg någonting av Somalia? Nej. Jag var ju ganska liten när jag kom till Sverige. Så nej. Vi besöker dit någon gång. Gå tillbaka och kolla. Ja. Har du mobil med dig? Jag är på skolan. Vem ringer dig? Jag hann inte att läsa. Som Europa och Sverige då, så liksom, tror man först nästan det är liksom, ja, det låter som en dröm liksom. Och liksom veta, och man går i skolan gratis där, man utbildning och man får mat i skolan, fick man höra liksom, och kan liksom bygga ett, alltså, framtid helt enkelt. Det kan man inte kunna i Somalia. Man går igenom en process när man ska komma till Sverige och det tog ganska lång tid, upp mot 2 år liksom innan du kunde komma. Man ju inte liksom så här, bara politiker kunde besluta. Och jag är glad att jag kom kanske den perioden som Sverige var öppet liksom och släppte in många invandrare. My childhood, it was pretty different than everyone else's because it was like pretty short, I guess. My first memories were when I was like 4 years old, when I was like 8 years old, the war began. My parents, they couldn't do much. Så det var lite lugnt i början, men efter typ 3 år från kriget, det började komma närmare. I mean, it felt near. It felt near, man. Det var, man hörde bara att det kommer bara närmare, så man började bli lite nervös. Svåraste sak när du ser många av kompisarna dör. Jag har sett 2 kompisar som dog. Vi satt i samma rum och då dog de och jag stannade. Alltså, jag vet inte varför, men det hände ingenting för mig. Och i Damaskus när vi gick i skolan så började de skicka bomb på skolor och sådär. Då bestämde min farsa att han ska flytta till Europa i alla fall. First, we don't speak the language. Ja, det var lite svårt i början. Efter det så blev allt lättare.
This school has most of the immigrants actually at this level of school. It's not strange coming from Afghanistan or Syria or Somalia. Yes, he was a very happy guy because he was accepted. In his class, they were three from Africa and the rest were Swedish. And it was nothing to it. I will never forget this school actually. As I integrate the students, especially the students that came from other countries to feel welcome. So one day I want to be like the teachers here, you know, just to be kind and, you know, welcome people from different places in the world. So yeah, it's perfect, man. That's the soccer field we used to play our games. Should I say soccer or football? I don't know. How do you say that? Framförallt i början när man inte kan språket så är ju sport otroligt viktigt. Man kommer in alltså, i gemenskap, man behöver liksom inte tänka på att man ska liksom formulera sig rätt för att komma in i sporten. Utan man bara spelar fotboll eller friidrott eller någonting. Då får man ju vänner och liksom, i sporten så lär man sig också liksom, språket och naturligt helt enkelt. För att man är ju tvungen att samarbeta. Det var det vi såg hur han kunde springa. Han var ju mycket snabbare än de andra. Först så tjatade vi på Suldan att han skulle börja träna. Alla kompisar spelade fotboll och löpning var inte hans grej, tyckte han. Men det tyckte vi. Tyckte vi. Ja, vi är ju en skola, som du sa, från hela världen. They play football outside, for example, or basket. Everybody is different from which country you are from. Everyone is there. Jag tror att jag gjorde 2.07 i första loppet med vanliga distansstojo, 800 meter. Och jag vann det loppet, så att jag insåg ganska snabbt att jag hade talang för det. Och det fick mig att fortsätta också när jag såg att jag är duktig och jag fick uppmärksamhet. Så jag gjorde ju landslagsdebut för 2 år sedan tror jag, och att bara några år innan kom till Sverige och sen inte kunna ett ord svenska till att verka representera landet. Det var en speciell känsla att liksom. Normally I've only coaches Swedish boys and girls. Since 3-4 years ago we had this opportunity to get together with this Somalian group. Very soon it became an integration. I've never seen a talent like that. You see, his running is relaxed. He looks like he never works hard. He does, but he's so fucking relaxed. You see all the world-class runners, they run relaxed. He's got everything, actually, to be one of the best, at least. But to do it, that's another thing. Okay, two, go! Jag vet för att komma väldigt långt i löpningen framförallt. Det är ju så att jag vet att det kommer kräva otroligt mycket tid och arbete för att nå mina mål. Jag har ju rätt inställning och rätt folk runt om mig och rätt stöd. People think I'm not very optimistic. I'm usually realistic. I actually think he can be the best, but it's tough. He can, but there is so many obstacles on the way. Det är OS såklart. Jag vill nå OS. Försöka lyckas på internationella
mästerskap. Försöka ta så bra placeringar som möjligt för Sverige, det är ju såklart målet. Sen, ja, jag tycker att man liksom, att man som invandrare liksom så här, kan ta den vägen, tycker jag är liksom otroligt inspirerande liksom. Jag har alltid som tyckt bara att tänka och liksom ändå kunna inspirera några. Ändra då kanske de, det finns ju alltid folk som kanske inte har så bra tankar eller ja, som har lika bra syn om invandring. Och jag försöker alltid också försöka visa dem att man som invandrare liksom så här, kan komma till ett nytt land, komma till Europa utan att ha fötter och liksom ändå lyckas, ändå anpassa till svenska samhället. Running has always been a part of my life. I wanted to try to collect a runners group for immigrants instead of in combination with Swedes. The whole idea has not been to enforce the running. The main focus has been on socializing and try to communicate and bring ordinary life into their lives. He's a nice guy. When we came here first, he was one of the first Swedes to come here and speak to us and ask us how we feel and if we need something. Han sa att om ni inte kan springa eller om ni inte orkar springa, ni kan bara gå och träffa svenskar, prata med dem, fråga dem. Det blir bara bättre. The running can be very useful at this point because you can ask them whatever you want. They're Swedes, you know. They know everything in this country. This place is a camp for people that has fled from mostly Syria. There are people living in coming from Afghanistan and Ethiopia, Kenya, but mostly 90% is from Syria. We are here basically to give people a chance to meet Swedish people, give them the opportunity to speak Swedish in combination with sort of exercise. And yeah, today we have 35 people, maybe 40, who's actually sort of speaking to each other about sort of ordinary stuff. This is the new standard, to speak to your neighbor, even if your neighbor is from another country. Och vi som springer ska springa, som sagt, ner till hamnen. Så springer vi tillbaka ungefär. Det är väl 6 kilometer är tanken. Och så gör vi en hoppbild. 1, 2, 3, hoppa! I think we were 15 people the first time, and people were very shy and didn't know what to speak about and how are you about to speak to someone who has fled from a war when you have a safe life in Sweden. Well, after 5-10 minutes we had laughs and cheers and such things. I would say that everyone that we meet have some sort of post-traumatic stress syndrome, absolutely. In regards to the stress levels that people can sort of achieve if they have sort of post-traumatic stress syndromes, running is excellent. It calms your nerves and if you have problems sort of sleeping in the night or you think about your families who's left in Syria or whatever, running is a perfect way of calming you down. Här har vi Hamza. Suldan. Hamza. Shaker. Vart är ni från? Vi kommer från Syrien. Syrien? Ja. Hur länge har ni varit här? Vi har varit här i Sverige för 2 år. Vad gillar ni om själva liksom projektet? Alltså att det ska vara det halva svenskar, halva invandrare? Att man pratar ja, svenska? Ja, för att vi ska prata tillsammans.
För det fanns inga språkcaféer eller något sånt. Tycker du det hjälpte er att komma in i svenska? Ja, vi har träffat väldigt många personer som hjälpte oss med svenska och sånt. Allt tar sin tid, alltså man måste tänka lång tid. Alltså, i början tog det väldigt lång tid för mig att gå in i samhället. Alltså. Du vet, det var... Alltså, de gör helt annat. Alltså, typ spelar allt annat. Ja, tänker annat. Det var lite svårt att komma in. Tusen tack, det var jättetrevligt att träffa er faktiskt. Jag, ni verkar vara supertrevliga. Ni har bara varit här 2 år och skött er så bra. Kan på så bra svenska. Tack. Ni är förebilder också. Verkligen. Mm. Ja. Jättetrevligt, okej? Okay? Ja, det är trevligt att träffa er. Även den här, mannen som ska få också. Verkligen. Jag känner mig svensk, men å andra sidan känner jag också mig somalisk, såklart. Jag är född i Somalia, också uppväxt där lite grann. Å andra sidan har jag svenska värderingar, exempelvis. Jag pratar med min brorsa hela tiden svenska. Ja, det blir lite, man känner sig att det är, ja, nu man är svensk. Så det är klart jag vill inspirera folk som har samma bakgrund som mig, men även försöka ändra synen hos folk som kanske inte har lika bra, ja, syn om invandring för den delen. Speciellt nu när det kommer så många invandrare liksom, till Sverige och till Europa. Så att jag tycker man, jag hoppas att jag kan ändra i alla fall någonting eller försöka inspirera en eller två.